Från Franska vetenskapsakademin. Gerd Carling! Här har vi Håkan Persson som har studerat improvisation på distans på konservatoriet i Radiastan. Henrik Johnson, en mångsidig artist, har studerat komposition och han gjorde stor succé på fotbolls-VM i Sydafrika när han lirade vuvuzela på läktarna. Här har vi honom, Henrik Johnson. Och så återigen Mattias Cannonball Carlson. Han har spelat på Carnegie Hall i New York och sen dess har han jobbat 15 år på en tobaksfabrik.